du får berätta lite vad det är. Vi kör för exempel, det finns en ny version på den här mappen, men vi gillar den gamla, för den på den nya så är mycket att gå igenom och förklara, och det tycker vi är skitjobbigt. Och det blir så jävla långt och jobbigt och sådär. Men vad det här går ut på att en är polis och de andra fångar, och man ska säga till fångarna vad de ska göra, och samtidigt man gör det så ska de försöka komma ut. Helt enkelt. Så du ska vara först polis och sen ska jag fatta. Hugo först, så okej, ja. Egentligen kan behöva kanske det roliga vara lite mer, men vi orkar inte ha mer folk. Vi är för alla förr om bara skrek aldrig till det. Och det här, alltså bara säga till alla, det här kanske inte blir lika roligt som innan. Men anledningen varför vi gör den är ju därför vi har fått typ 1000 förfrågningar. Hej, bitch! Hej, hej! Hej, bitch! Okej, så jag vill att båda kommer ut. Kom kolla, det är mens på golvet. Hej, det är du. Kom ut nu, extra mens. Haha, get it. Kom ut nu. Och sen... Vänta, du är lite låg. Du är lite låg. Jag bryr mig inte. Jaha. Men han är inte låg för mig. Vänta, just det, jag sänkte ju Skype. Dumma mig. Det är en film också, copyright. Okej, så båda ni ska följa efter mig. Troll? Det där är Troll, han avgå! Du! Ordning. Okej. Okay. Mion fyra, han står var fel! Vi måste döda han! Nej! Upp! Okej, så... Peter! Vet du vad jag tycker vi gör? Ni ska ställa er vid den här väggen. Tack. Så, kom till den här väggen. Du, jag sitter fast uppe nu. Okej, okay, ni ser oss strax. Skrik lite i micken, troll, för det brusar. Brusar? Ja. Bääääh! Jag vet inte. Hjälp mig! Kommer du? Nej, jag sitter fast här uppe ju. TP heter mig då. Nej! Okej då. Den där pilen. Okej, så har jag här. Den är nice. Okej, det där var lite fel. Så ni ska ställa er den här väggen, nu. Han var för sen! Okej, du är seriöst. Han slog mig! Sluta nu. In i kastamens. Oh. Okej, så ni ska följa med och laga mat. Ja. Ja, mens också. Kom nu. Det kan vara en sån ketchup. Kom nu. Jag går. Kom nu. Vänta på det mens på golvet. Min mens. Okej, så det är ganska stark först. Okay. Jag tar inte allt, för jag vet annars kommer jag bara dö och förlora. Ta massa mat. Jag tar 8 potatisar. Ta lite vad som vad. Och det är ett skott. Nej, bitch! Melon, potatis. Melon. Okay. Det här är gott. Tog du min potatis? Släpp mig ut! Creeper! Hjälp mig! Creeper! Det är en creeper här! I alla fall. Så nu ska ni följa med mig. Nu när ni har lite mat. Och jag ska visa, what the fuck do you want? Okej, så nu lyckar du. Nej, min potatis! Vet du ens hur man kommer ut härifrån? Ja. Ja. Potatis! Min potatis är inte fast! Hallå, smällen! Hej, du att du är med mig! Vart du, extromens? Jag sitter fortfarande uppe i cellen för jag dog! Vilken cell? Där. Vilken ställ? Sluta troll! Det är uppe på övervåningen! Okej, där. Det är min tå! Okej, den som attackerar den varandra, den dör. Okej, sluta. Han slog mig. Den som slår, dör. Uppfattas? Han skiter framför mig, det är fan äckligt. It's nasty. Okej, bara extremis kommer ut. Just det, because I'm a boss! Because you're a dragon! Jag dog inte. Vart ska du? Tillbaka till cellen! Vart ska du? Ska du till cellen? Okej, troll. Fuck off. Åh, vad det är jobbigt att komma upp till er. Så är fan i väggen. Fan, troll. Du är ful! Aj! Okay, jag skojar. Åh, jag springer! Nej, jag ska. Kom ut!
Truckers, kom. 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 Ej, vänta. Vem attackerar vem? Nej, det är ingenting. Han slog mig faktiskt innan faktiskt. Se, han slog dig till och med! Han är bakom dig. Ja. Klarar du det här hoppet? Aj. Det gjorde du inte. Det går ju fan inte, det är fan en gamla. Aj. Aj! Hej! Vad ska du? Gå tillbaka. Mm. Men du ska fan på en dusch här. Jag gillar inte faktiskt, men du kollar när du känner. Jag tänker kolla på ett sätt. Men jag är... Mens! Är du extra mens? Eller vad sa du? Ja, ja jag är mensigast. Ja, jag står och kollar på dig. Okej. Okay. Och jag vet nu kommer jag aldrig börja tjata bara. Vad sa du? Skulle jag gå upp? Stå här. Rakt här. Kolla, mens! Halt, kolla, mens! Halt! Stå rakt här, stå rakt här. Även där, kolla på skydden. Mens, mens, halt! Stå rakt där. Jag sa stå här! Okej, följ med mig. Bitch. Jag kan stå där. Nu ska vi åka på ett plan. Åk tillbaka, spring, motherfucker, spring, motherfucker, spring! Var ska du? Jag åker upp till friheten! Nej! Nu satte du på bäsen! Nej! Ja. Synd. Nu är ni fast där, va? Han slår mig, han slår mig, han slår mig, han slår mig! Gör det också, gör det också, gör det också. Nej, inte alls! Hugo kommer, ser du så? Göm dig. Visst! Han är uppe i hörnet! Nej. Han är vid dörren! Nej! Jag vill få han! Hello. Okej, kom ut båda nu. Ni har pilar på fönstret, by the way. Äntligen. Jag säger troll är säkert för trött. Jag stänger dörren till vän. Jag borde få en kaka. Så, jag borde få ditt svärd som tack. How about a no? Så, gå nu. Gå in här. Hugo, gå in här. Gå in här. Nej, tack. Kom nu. Gå in här. Kom nu. Kom. Kom nu! Gå in här. Ska vi hoppa ner? Ska vi hoppa ner här? Ja, vi ska... In här! Vänta. Ni ska göra så här. Okej, jag står kvar. Jag står kvar. Det är bra. Kom nu, troll. Ni ska stå här. Och... den första som inte blir skjuten. Blir inte skjuten. Det blev troll. Okej. Okej, kom nu, Extromens. Du ska få ett pris för din tappra sak idag. Troll, kom också ut. Kittar ut dig. Hallå, hallå. Du ska komma ut. Jag vet inte. Häka. Extromens väntar där. Visst. Hi, Peres. Jag såg ditt namn. Kom nu. Varför springer du upp igen? Det fick du träffa dig. Du kunde ju i och för sig smitit. Kom nu, kom nu. Ja, men jag är en snäll vakt. Let's go, aj. Okay. Nu slog du mig. Extromens, vart ska du? Hello! Jag ska till köket! Okej. Okay. Jag lovar. Nej, vänta, jag fick slut på mat! Det är fusk! Nej. Jo. Nej. Fuck you and your mama. Du, Extromens. Troll! Nej. Spring troll! Spring troll! Jag kommer vinna det här! Och jag är springtline! Va? Åh nej, så är den här jävla labyrinten! Fast den här kommer jag nog ihåg, det var... Nej, det var inte dit. Det var hit! Hit! Nej, jo. Nej! Nej. Hit. Ja, hit. Jag hittar utgången, jag är fri! Hej, troll. Jag är fucking... AJ! Jag är fri! Du är inte helt fri än, bitch.
Jo, jag hittade båten. Nej, jag bara skojar, båten finns inte på den här versionen. Men ja, vi ses nästa match och då ska jag troll vara polis. Yeah. Vi ses snart, det får så bra och hej då. Tjena som man, så välkommen tillbaka. Och den här gången ska troll vara polis. Ja! Narnia! Mens. Okej, jag tar alla saker. Jag tar den, jag tar den, jag tar den, jag tar den. Spelar ni in eller alla? Ja. Ja. Oh. Det kan vara skam att vara med på trollskanal. Så, vart är ni? Jag är en cell. Trolls! Kom ut! Kom ut! Kom ut! Nu ska vi hitta en datör i oss. Ja just det, det var fel sen. Here, bitch! Ja, kommer! Ut här, jag ser ut! Vi springer! Vänta, troll! Kolla här! Troll! Ja! Troll, var snäll pojke! Varför funkar inte att gå på den där pressureplaten? Men därför måste vi först in i kontoret ju. Kommer inte du ihåg? Är ni min cell? L-computer, vänta, Terrace vet antagligen inte vad man gör, men gå in i gamet. Jag kan bara visa Terrace snabbt hur man gör. Ja. Men Terrace HD, följ efter mig för du är inne i en cell. Ska jag sluta rekorda? Nej. Okej. Kom nu, jag kan bara visa snabbt. Men du hade ju öppnat Warden's Office. Ja, men det är bara just för mig. Jaha, okej. Du går in hit bort och gå in här. Och sen så går du på den här trappan här inne. Då får du nyckeln och du kan gå upp på trappan. Okay. Nu går ni tillbaka. Oh, hell no. Oh, hell no, bitch. Fångarna har game mode like boss. Men gå in i survival. Ja, jag ska göra snart. Boost! Jag brukar bara in i våra cellar då. Ja. Oh. Okej, får vi gå ut? Vänta, först ska jag upp och ta extra ovens. Jag får sitta där och vänta. Extra ovens kom ut. Men... Kan ni öppna min cell? Ja, jag vet snart, ja. Please. Hoppa ner! Okej. Nu kommer inte extremens ut. Jag tog ett timer. Ta en dusch. Fuck you. Jag ska ta lite. Men du, jag har mens, jag kan inte duscha. Ser du? Oj, vilken lång. Ska vi åt detta? Va? Vi går till att äta mat istället. Ah, kitchen! Och då ska jag göra ordning av mat. Potatis. Ah, vad det är gott! Det var en din skelett här. Fuck you and your mama! Oh shit! Potatis bollar! Potatis. Hey! You have been killed by the cop and you're out of the game. Yay! Nej, fuck that. Vi tar sönder skylten. Fan, vi är adventure. Oh, yeah, ah, right. Vi kan inte sända torches. Ha, vi kan sända... Extremens! Vi kan sända var, ja! Raid the shit! Extremens, nu får du komma ut. Kom till dörren. Du är golv för mig. Gå ut! Lille man, jag bara skojar. Här så sitter där inne. Ja. Kom, examen! Jag gör ingenting. Du ska gå och duscha. Ja! Duscha! Ja! Där är inte duschvägen! Jo! Ej! Vänta, filma inte in där. Ni får klippa bort det i videon, okej? Okay? Men bara, jag tror du får vara lite schysst ibland. För annars kommer inte vi kunna rymma någon gång. Okej. Okay. Men nu kan du vara hård igen, nu får ni klippa tillbaka här. Okej. Okay. Troll, lova att ta bort det. Extremens, hur kom du ut?
Dörr är öppen. High five! Dörren funkar inte! Nej, jag tar inte den här vägen, den verkar vara riskabel. Troll precis där. Jag tar den här vägen. Oh shit! Jag klättrar upp för steg, jag klättrar upp för steg, klättrar upp för steg. Kommer vinna, kommer vinna, kommer vinna, kommer vinna. Upp på taket, upp på taket, upp på taket. And I'm out. Ah, fuck, jag ramlade ner. Jag är utanför! Är du? Ja, för att jag vet. Ah! Det räknas! Så ni kollar på min video så var jag utanför, jag var klar, men jag bara ramlade ner och dog. Okej. Okay. Då ses vi nästa gång, gång! Ja, då är jag polis. Hejdå. I nästa avsnitt av Cartoon Network! Killet! Pepepepepe, det här är Darius och välkommen tillbaka. Nu är det extra om ja, till månen! What the fuck? Jag hamnade under marken! Okej, det här är lite... Jag ramlade i vattnet. Hjälp mig! Jag tror det blev lite fel på mappen. Ja, det märkte jag. Nu är vi tillbaka. Extremens, polis. Nu. Ja, nu funkar det. Okej, tänk om man glömmer pilbågen och någonting. Då blir det intressant. Ni bara spelar skiten ur mig. Bara, fan, sluta! Jag som bestämmer här. Troll, du kan följa med mig och duscha tillsammans med mig. Oh yeah, I like that. Mitt mic kraschar igen, vad fan. Ja, men vi skiter i det. Hello, we're back on Terrios television show. Jag skulle bara hämta min P-boy och jag glömde den. Det ska vara det bästa namnet för att typ andra spelvideo. Welcome to Terrios show. Welcome to Terrios show. Vad du, Troll? Troll, allvarligt! Oh, jag tror du stack ut. Ja, men vi är tillbaka nu och Troll var olydlig för jag sa att han skulle stanna. Fast han hoppade till andra sidan rummet, så ja. Va? Du hoppade till andra sidan rummet, det är fan det är taskigt. Och Terrios kom ut. Terrios! Nej, bara skojar! Nej, jag skojar inte. Kom nu. Hej, du och jag ska... vänta. Nej, kom. Följ efter mig. Följ efter mig. Vi ska köra två saker ska vi göra faktiskt mer. Två lekar. En av dem är klassisk och en av dem är ny. Okej. Tror jag. Ej, vad fan? Fan! Hugo! Nej, det finns en parkour upp! Vad händer? Jag slog mig fel! Okej, nu Arvid, du vill jag köra en lek mer. Okay. Sen tror jag tittaren också kommer tycka det är kul. Vi kan köra här först. Så grönt ljus, sådär. Yeah. Och sen kan vi köra boxning. Okej? Okay? Så no one is fucked up shit, okej? Okay? Mm. För det här kommer vi kliva i videon. Ni är båda i samma cell, va? Ja. Kom ut. Japp, vänta lite. Jag bara skojar. Kom ut. Vänta lite. Men vi skriver typ rakt med igen till varandra. Jaha, ni sitter på halsen. Jag kommer... Kanske först. Kom igen. Hjälp mig.
Nej, troll allvarligt så ju. Troll, kom hit nu. Troll, kom igen. Okej. Okay. Öppna. Det är inte grund i barfri direkt. Nej, eller hur? Kom. Hoppa ner här. Ställer vi väggen där borta. Här borta. Nu, troll. Där borta. Ta det lugnt. Okej, grönt är det så ni fattar man kör det. Ja. Grönt. Wow, shit. Stå upp. Hallå, jag sa stopp, inte rött. Rött. Lila. Åh! I like cats, they are so cute. Vänta, jag ska gå där. Stöm inte ner, du kör! Kvinna! Tem! Jag sa, åh nej, då dör de öppen. Snälla! För barnen i Afrika! Snälla! Sluta vara så taskiga! Jag måste först stänga dörren! Apor utan ben är så goda! Bra lucka, motherfucker! Jag kan inte springa längre! Du kan inte springa någon mer! Och jag kan inte gå upp för trappan! Hej. Vill ni köra en till lek? Ja. Och ni får lova inte, ni kan försöka rymma hålla på. Men om, ska vi lova om det? Ja, men det här är faktiskt en så rolig lek. Jätterolig, kör. Och om du gör det Terja, då får du en potatis. Okej, kör! Ska bara äta. Du, kommer upp hit genast. Innan jag slår huvudet av dig. Jag äter potatis, ja. Kom igen! Snart på ni! Kom hit nu. Okej, okay, nu. XX-stromens. Ja. Jag lägger tarsan här inne, ja. Oh, jo! Tarsan. Bara kom ut nu, bara kom ut. Och han många vänner. Jag kommer. Bra, vad tog du i vägen? Han är här. Kom. Nu ska vi... Vart ska vi? Hit, kom. In hit! Stromens. Nej. Okej. Nej, kom. Nej, vad fan ska du, troll? Lol. Kom nu. Här in. Åh, ska vi dansa? Nej, ni kan stå. Vänta, jag har inte fullt liven. Okej, okay, nu har jag det. 1, 2, 3. Till döden. Åh, oh, fitt. Han är bättre än mig på PvP, så jag är fucked. Jag är fuckad, en är fucked, fuck. Oh, really? Kom igen. Okej, jag är snäll. Jag tepar Terios till mig. Okej. Fort. Okej, Terios. Okej, du får gå och ta lite mat. Jag sätter mig i kafeterian så tar du mat till mig, okej? Okay? Men jag då? Nå! No. Ge mig mat! Jag tror du skulle smita. Jag vet vad jag... Hej, baby! Jag tänker inte ge dig mina värdefulla potatisar, om det var det du trodde. Sätt dig ner. I'm gonna sit down! Like a... Sa jag just här, eller? Nej, det sa du inte. Jag sätter mig här. Jag sa inte närheten av mig! Okej, jag sätter mig andra sidan av rummet här. Jag kan hämta troll. Okay. Jag vill ha en måltid tillsammans. Jättefin. Jättefin och fin. Troll. Ja. Vill du ha en cheese? Okej. Okay. Kom. Oh, fuck Terios!
Jävlar, kom nu! Vi äter lunch. Jag bara skojar. En liten draken kommer! Så, och nu kommer snälla någon, mirakel. Åh, jag är bakom dig! Det är bra troll i troll! People like boop! Nej, det är typ inte. Nej, vänta, nu sticker ju troll också, för fan. Jag går den andra vägen. Fuck, no! Det finns en annan väg. Ja. What? Då får man inte sända en steg för att komma upp. Den. Troll, du står still för fan, annars kommer jag döda dig. Oh, yeah! Yeah! Nej, din jävel! Är du fri? Jag är också fri. Ja. Troll! Owned! Var fortfarande ute. Ja, ja, ni vann, men så jävla grym var jag. Oh, hej ko! Hej ko! Hej ko! Hej ko! Amen! Aaaaah! Nej, men fan, just det, TP3 till dig, jag stycker få ett pris för så. Holy shit! Här får du troll. Kasta utan från långt håll. Här, Terrius, först din potatis. Din potatis. Din potatis. Nej, vad tråk, Peter! Tack så mycket för att ni kollade. Vi ses i nästa video, ni får ha det så bra. Woop!